Ja, än så länge sprallig i lövet här. Lövet, ja. Ett träd som har blåst igen. Ja, bilen har fått en smäck här. Och så här bilen, ja. Det var bula här. Träd som orsaken, träden. Jag ska gå runt det här med. Blåser inte så mycket här, ska gå här. Det blåser lite här, sånt ser det ut. Lite dramatik, det var ganska mycket styrka som man dratt ut i flisen där. Det är inte lätt att få det till. En ganska fin flis det här. Det var fint så. Det var fint, ja. Jag var nyfiken av. Så ser vi nu då. Får det riktigt smälla. Riktigt smälla, ja. Det var fort gjort. Det ska inte mycket till nu. Sånn. Sånn ser det bitmäll ut då. Okej. Okay.